Välkommen tillbaka till Digitala aktiekvällen. Mitt namn är Alexander Edfeldt och kommer vara er moderator. Ni kan passa på att ställa era frågor till bolagen i livechatten och på sms. Men nu ska jag lämna ord och bild till Erik De Basso på Wicket Gaming. Varsågod. Tack så jättemycket, Alexander. Ja, jag tänkte jag går rakt på sak här. Ja, men Wicket Gaming. Tittar man lite här på vad vi numera är, om man jämför lite med för vad vi var för ett år sedan, så är det så att vi är alltså då ett techbolag och ett gamesbolag. Va? När vi började vår lilla resa, då började vi med att producera ett spel. Numera har vi hunnit att förvärva en helt tysk edtech-koncern. Så att vi har vuxit, kan man väl lugnt påstå. För att påvisa hur mycket vi har vuxit, ja, då ser man ju liksom snabbt här att vi har ju då gått ifrån 4-5 anställda till nästan 30 anställda. Och vi har då 5 kontor över, ja, så både Sverige och i Tyskland då. Vi är oerhört aktiva inom segmenten edtech självklart, och sen självklart då inom spel eller game som vi kallar det för. För där har ju vi vårt spel som vi har satsat jättemycket på. Det är vårt Cricket Manager-spel. Vi förväntar oss att kunna växa här under 2023, både organiskt och genom förvärv. Nu har ju vi en företrädesemission som ligger här i pipen, så att förhoppningsvis så kommer vi se till att kunna ladda rejält inför det kommande året då. Vi har ju, förutom vårt Cricket Manager-spel, så har ju vi en väldigt stabil bas nu efter att vi förvärvade våra tyska dotterbolag numera. Så har vi en väldigt, väldigt stabil, så att säga, plattform. Vi har egna resurser när det gäller kapacitet i form av utvecklare, kodare. Och samtidigt har vi väldigt stabila intäktsströmmar då, i form av det arbete som de gör inom ramen för då edtech-segmentet då. Men Europa, kontinenten, kommer vi fokusera en hel del på under 2023 faktiskt. Så att vi tittar väldigt mycket på Europa och hur vi kan växa där, framförallt på edtech-segmentet. Lite kort, där ser man ju lite kort då vilka städer vi finns då närvarande. Berlin, Mönchengladbach, Ludwigsburg, München. Så att vår närvaro är ju europeisk numera då. Så att det är faktiskt väldigt spännande. Själv ska jag ner och träffa våra tyska enheter inom kort för att diskutera då och lägga ut planen, staka ut planen här för 2023. Hur ser vi ut idag? Ja, Wicket Gaming då. Högst där uppe självfallet. Vi är den noterade enheten. Vi har ett helägt dotterbolag i form av Wicket Media GmbH. GmbH står ju för AB, fast då på tyska. Vi kommer ha då, ska jag säga nästan, istället för att säga att det är två segment så blir det, eller tre segment så blir det egentligen två segment. Jag brukar säga games media hänger väldigt mycket ihop, så att vår dotterbolag Link Dimension tillsammans med Unger och Fiedler som jobbar med media, de hänger väldigt nära ihop. Och sen har vi då det andra benet då, som är det edtech-benet då i form av Vegisrand. Så att så här ser vår struktur ut och så här opererar vi. Och det är så här vi faktiskt diskuterar spel på ena sidan och vi diskuterar edtech på andra sidan. Men resurserna används ju från bägge sidor för att skapa bra produkter på bägge sidor, självklart. Ja, tittar man lite på vem som har klivit på här nu då. Ja, jag har ju fått en ny vice vd här. Han heter Torsten Unger. Var ägare av Vegisrand-koncernen som vi då förvärvade. Han har ju en väldigt lång historia inom gamingbranschen. Under flera år så var han ju även då vd, eller ska kalla det för president, för det tyska gamingförbundet som han var med och driftade upp. Han är sporttokig, älskar fotboll. Självklart är det ju så att vi har ju huvudkontoret i Mönchengladbach. Då kan ni själva gissa vilket lag han hejar på. Ja, det är Mönchengladbach, givetvis. Så att han kommer från en bakgrund av både gaming, men har successivt gått över till att bli väldigt, väldigt tongivande inom segmentet edtech, som han brinner för. Så att education solutions, education platforms, det är någonting som han verkligen brinner för. Så att nej,
Han är ett välkommet tillskott för att hantera det, så att säga, benet inom vår nya koncern. Ja, hur ser då vårt management ut? Ja, som ni ser så har det ju utökats ganska rejält här. Nya tillskotten då här blir ju då Torsten Unger självklart, som kommer jobba väldigt nära mig. Vi har Jens Fiedler självklart, ansvarig för Unger och Fiedler. Peter Angel kommer från Link Dimension. Han har faktiskt en bakgrund i att han har jobbat med FIFA Manager, Football Manager, så att han vet hur man bygger managerspel då. Paul Anzendorf, André Benhardt och Kaspar Fantrek. Så vårt managementteam har ju gått ifrån att vara säg ett handfull till att bli, jag ska nästan snart säga, ett dussin inom kort. Ja, Vegas Rand som vi har förvärvat, ja, de har ju en väldigt stabil bas. Man har alltså varit med och skapat en rad edtech, så att säga, lösningar för såväl stora bolag så som Volkswagen, Mercedes, BMW och samtidigt varit med och utvecklat väldigt, ska jag säga, väldigt unika, så att säga, plattformar eller produkter för då till exempel skolor. Jag brukar alltid nämna Voice Goldi som en av de starkaste korten där man var med och utvecklade en plattform för barn. Och då var det ju så att Bayerska, digitala utbildningsministeriet, beställde då en app och man valde då Vegas Rand för att skapa den här appen där man skapade då olika miljöer för barn i säg årskurs 1-3 där man skulle på ett interaktivt sätt kunna lära barnen att hantera olika situationer. Det skulle exempelvis kunna vara mobbing. Hur beter sig barn i en mobbingsituation? Vem ska man vända sig till? Det skulle kunna vara att man simulerar till exempel en brand på en skola. Hur ska då barnen bete sig? Hur tar man sig ut? Och var ska man samlas upp och sådana saker? Så att man har en väldigt stark, stabil pipeline med projekt som man då jobbar med. Så att man har en väldigt välrenommerad, så att säga, bas att stå på då. Och självklart är det så att den basen följer med in hos oss nu då, för att det är ju en del av vår verksamhet. Vi tycker ju från Wickets sida här att edtech är ju oerhört spännande. Vi tror ju alltså inom en snar framtid så tror vi att vi kommer ha en ganska stor del av våra intäkter tror vi kommer komma ifrån just vår edtech-ben då. Vi har ett tiotal starka projekt som rullar. Vi jobbar både mot stora bolag, vi jobbar mot offentliga myndigheter. Så att där växer vi stadigt. Samtidigt är det ju så att tittar man lite på vad har vi på, så att säga, spelsidan eller gamesidan, då har vi våra starka, vad heter det, IP:n i det här fallet då vårt Cricket Manager-spel. Förutom det så har vi några andra IP:n som eller titlar då som vi också tittar på hur vi ska liksom gå ifrån ett teststadie, utan de är redan testade, men hur vi ska liksom implementera det och börja tjäna pengar på dem då. Sen är det ju faktiskt så att våra dotterbolag har varit med och jobbat väldigt nära med AAA-ratade spel. Man har jobbat för stora starka spelbolag tidigare då, så att man har den här kunskapen liggandes inom, så att säga, våra dotterbolag då. Men tittar man lite på hur vi tror att saker och ting kommer att utvecklas de närmaste åren, så tror vi att edtech kommer bli en väldigt, ja, en, ska jag åtminstone säga, en stor del av våra intäktsströmmar. Ja, vilka IP:n vi sitter med då? Ja, Cricket Manager Pro självfallet. Det har ju många följt. Det är ju därför vi existerar, för att många tror ju på vårt Cricket Manager-spel. Och onekligen så gör ju även våra stora stjärnor det i form av då AB De Villiers, som är en av de största cricketspelarna kanske i modern tid. Och jag har sagt det många gånger förut. Den närmsta liknelsen jag kan ta i fotboll, det är ju helt enkelt att jämföra honom antingen med Messi eller med Ronaldo. Så stor är han. Vi har ytterligare ett IP som heter Cathedral Builder. Det är ett simuleringsspel
Den bygger på en PC-plattform och det är ju då vårt dotterbolag Link Dimension som är då ett games development så att säga, bolag som har varit med och tagit fram den. Och sen har vi då självfallet då Tank Operations som är då ett strategispel som också bygger på en PC-plattform. Och de har faktiskt redan testat spelet på Steam och fått en väldigt positiv så att säga, respons på den. Så att de här tre titlarna har vi i dagsläget på spelsidan. Och självfallet är det ju så att Cricket Manager Pro ligger absolut närmast en global lansering. Så är det ju bara. Ja, tittar man lite på vårt Cricket Manager-spel, då är det så att vi har ungefär 600 000 nedladdningar. Vi har gått live i 7 länder, vi har testat spelet. Vi har AB de Villiers som vår stora ambassadör. Vi vet att vi har ytterligare ambassadörer, självfallet. Vi har Hardik Pandya och Jasprit Bumrah. Tillsammans så når de ungefär 100 miljoner människor på sina sociala medier. Så att vi får en enorm reach med dem. Och nu befinner vi oss i monetariseringsfasen. Vi testar spelet löpande. För er som har en iPhone eller en Android, som sagt, det är öppet i Sverige. Plocka ner spelet, testa spelet och så kan ni veckovis följa utvecklingen på spelet för att vi släpper ständiga updates på spelet för att testa och se hur folk beter sig in i vårt spel innan vi då trycker ut den globalt. Idag så öppnade vi upp England bland annat så att nu kan engelsmännen börja då och spela vårt spel. Och det gör ju att det blir väldigt intressant här för att England är ju lite av en kärn så att säga, en kärnmarknad för oss när det gäller cricket. För att vi vet att cricket är kanske efter fotboll den näst största idrotten i England. Och det gör ju det att nu vill vi testa och se hur engelsmännen upplever vårt spel. Och det är också väldigt viktig feedback för oss då. Så att England blir en väldigt spännande så att säga, marknad nu att testa på. Så närmsta veckan här så kommer vi följa det väldigt noggrant. Ja. Ja, för att gå tillbaka lite till våra edtech så att säga projekt som VGC ändå jobbat med, så är det så att man är ju jag ska väl säga åtminstone ett 50-tal projekt har man jobbat fram, allt ifrån Voice Goldie till allt från Isle of Economy. Bara för 2 dagar sedan Airhead City by the way. Där fick vi 2 priser för eller 2 utnämningar här alldeles nyligen. Så att man skapar ju produkter inom segmentet EdTech inom ramen för så att säga, Vegisran där vi börjar bli väldigt prominenta så att säga, på marknaden. Vi tilldelas ju priser nästan lite titt som tätt här så att det är någonting rätt vi gör helt enkelt. Och här ser man ju några av våra kunder som vi samarbetar med, har jobbat med. Allt ifrån Deutsche Telekom, Seat, Mercedes-Benz. Vi jobbar med Kullerdom. Vi jobbar med offentliga myndigheter. Så att, vi finns, har jättestora kunder som vi arbetar med. Och som sagt, som jag nämnde tidigare, vi har fått utnämningar under ett flertal tillfällen för de produkterna som vi har skapat. Då. Så på EdTech, där är vi starka. Tittar man lite på EdTech-marknaden förväntas växa närmsta tiden. Ja, då är det ju faktiskt så att många människor tror ju, eller marknaden tror ju att EdTech kommer att växa väldigt, väldigt bra. Eller väldigt snabbt. Många människor tror ju, eller många säger ju om att det här ska liksom landa någonstans runt nästan 300 miljarder inom nästa 1-2 år. 300 miljarder US-dollar förväntar man sig att marknaden ska vara värd. Jämför man det då med games-sidan så ligger man runt 200 miljarder US-dollar totalt sett. Så att kurvan pekar uppåt och den där kurvan vill vi vara med och ta en bit av så att säga. Så att vi är där. Vi ska ha en del av dem där. Bara för att illustrera det jag sa alldeles nyligen här. Global Games Market, ungefär 200 miljarder US-dollar. Och då edtech-sidan då. Så är det nästan 300 miljarder US-dollar. Så att det är 2 starka marknader och vi har ett ben i respektive. Ja,
Så vad tänker vi då? Hur ska vi nu växa här under 2023? Självklart ska vi monetarisera vårt Cricket Manager-spel. Det befinner sig i monetariseringsfasen. Vi testar, vi kollar nu hur beter sig folk in i spelet. Hur handlar man in i spelet? Vad tycker man är, vad är det som triggar människor att vilja handla in i vårt spel? För det är ändå trots allt så att det är mikrotransaktionerna i form av in-app purchases. Och då rewarded in-ads, det vill säga att man tittar på videos för att få en belöning. Det är de två drivande intäktskällorna inne i ett spel som då är free to play. Självklart tittar vi då även på möjligheten då att förvärva. Vi vet ju att marknaden eller börsklimatet inte är det bästa. Men det innebär ju inte att vi slutar att titta på potentiella förvärv här. Och vi har ögonen på bolag som vi skulle vilja förvärva. Återstår att se när vi kan göra så att säga förvärven. Och det handlar väl lite om då hur börsklimatet ser ut inom närtid då, då. Vi kommer att skala upp. Det är därför vi gör en företrädare här nu också. Vi behöver ta in pengar för att skala upp hela vårt försäljningsteam då, då på EdTech-sidan för att vi har ju räknat ut då att om vi skjuter in x kronor så kommer det spotta ut då x gånger 3 på andra sidan. Så att vi kommer satsa väldigt hårt på att få till då en organisk tillväxt då inom ramen för vår befintliga verksamhet som vi har. Då. Självklart, nya projekt tillkommer ju hela tiden. Det finns befintliga projekt som utökas hela tiden av våra klienter, våra kunder. Samtidigt så är det så att det tillkommer nya projekt löpande för att vi vinner då upphandlingar för, ja, för större bolag eller för oss myndigheter. Så att vi tror ju att vi kommer att på sikt även kunna börja utveckla egna EdTech så att säga plattformar som vi sen kommer kunna licensiera ut då, då till då företag. Så att ja, så här ser vi att vi kommer kunna växa inom 1-2 år då. Ja, vi för ju dialoger som jag nämnde tidigare. Vi för verkligen dialoger med bolag som vi vill förvärva, men det måste kännas rätt. Vi får in ett vettigt börsklimat där riskaptiten ökar något så att vi då skulle kunna få fram så att säga nödvändigt kapital för att kunna göra ett förvärv. Men vi för alltså dialoger än idag. Men det är som sagt tajmingen är det som kommer att avgöra lite. Så att vi håller dem varma, alla de här leadsen. Så att vi vet ju på ett ungefär när det eventuellt är dags för oss att klippa till. Jaha. Det var lite kort om Wicked Gaming. Oh. Stort tack för detta, Erik. Jag tänkte börja med er lansering av Wicked Gaming Pro i Storbritannien. Hur kommer ni att lansera och marknadsföra detta? Ja, alltså Storbritannien har vi tänkt oss på följande sätt. Då. Det första vi öppnar ju upp storen och sen börjar vi handla ner då det vi kallar för performance marketing. Då. Så vi börjar handla ner användare för att se hur de beter sig in i vårt spel. Då. Vi vill titta lite på, i och med att vi är ganska datadrivna eller väldigt datadrivna, så är det så att vi vill få ner användarna, vi vill se vad de gör in i vårt spel. Och sen vill vi definitivt få tillbaka liksom någon form av feedback ifrån användarna. Och när vi märker då att det här lirar med deras förväntningar då, spelanvändarna, då kan vi trycka på lite hårdare. Så att det är performance marketing som gäller initialt för hur vi tänker att titta på så att det är en stor UK-marknaden. Då. Ja. Och du berättade ju här att ni har haft ungefär 600 000 nedladdningar. Vad har ni kunnat se för spelmönster hos era användare? Ja, det var ju viktigt att vi fick ner de här, va? För att vi lärde oss ganska mycket av de här. Framförallt så lärde vi oss att Indien är ett stort land, har vi lärt oss. Det kan ju inte undgått någon. Vi har lärt oss att Indien har... man kan inte jobba på ett och samma sätt över hela Indien. Det som funkar i norra Indien kommer absolut inte funka i södra Indien. Och där vi tror att vi har hittat så att säga den rätta balansen för hur tekniken ska liksom kunna funka i en mobiltelefon, det kanske inte duger fullt ut för att de har en sån stor variation utav Android-telefoner.
Jag kommer ihåg i början, alltså vi körde på ganska hårt där med vår performance marketing, fick ner nedladdningar. Så länge du har en telefon som är hygglig, alltså det måste inte vara superbra, men bara hygglig, då klarar du av att spela vårt spel. Men har du en mobiltelefon som inte är hygglig, men snäppet under, ja, då får du problem, för att vårat spel är lite tyngre, va? Ja. Och vad skulle du säga är den typiska användaren av ert spel Wicked Gaming då? 18-40 år. Ja. 18-40 år gamla, så att säga. Ja, i det här fallet så har det varit män mestadels då. Just det. Så att så ser det tyvärr ut. Man önskar att det fanns. Vi vet att det finns en jättestor skara av kvinnliga, vet du, spelare, men det ska vi också titta på hur vi ska appellera till dem. Ja. Och ni kör ju, Wicked Gaming är ju en free-to-play-version här med reklam. Ser ni några risker med minskade reklamintäkter nu när vi går in i en lågkonjunktur här? Ja, men jag tror så här. Jag ser inte, vi har inte sett det än så länge. För det är inga av våra kanaler in till spelet som har liksom dragit sig tillbaka. Alltså de här marknadsföringskanalerna har inte dragit sig tillbaka. Det har inte minskat på något sätt. Det har vi inte märkt av faktiskt. Däremot ska det bli intressant att följa istället hur de beter sig med köpen inne i spelet. Det tycker jag är nästan lite mer intressant, för att i ett spel oftast är det så att reklamintäkterna kanske utgör 30% av de totala intäkterna, medan in-app purchases, det vill säga det du handlar de facto inne i storen, inne i ett spel, det utgör nästan 70% om man ska liksom hitta någon form av balans då mellan hur stora de är då. Så att den blir lite mer spännande att följa. Men glöm inte en sak, att vi har en, så att säga, en sämre ekonomisk utveckling i Europa innebär inte att de har det i Indien. Cricket är ju en global idrott, så att vi kan ju inte se några tendenser på att det går bakåt för den indiska marknaden. Jag tror det tuffar på ganska bra där borta faktiskt. Men mobilspel brukar vara generellt sett anses vara lite mer en budgetvariant av spel än konsolspel. Kan det till och med vara till er fördel om vi går in i lite tuffare tider? Ja, alltså det beror ju lite på. Jag skulle ett managerspel, visst. Kanske. Men samtidigt är det ju så här att jag har inte sett så många konsolspel vad gäller cricket faktiskt. Så att det får väl någon utveckla här ganska snart. Jag vet faktiskt ett bolag som har tittat på det där, men det blir ju ganska, de upplever själva som ganska svårt då. Men ja, det kanske kommer så småningom, men för oss har vi, ja, jag vet i fasiken. Alltså jag känner så här att skulle folk vilja gå över till att spela sig ett managerspel på mobiltelefonen, jag tror att det är den plattformen som folk föredrar idag faktiskt för att spela ett managerspel. Det är sällan man kanske sätter sig framför sin PC och öppnar upp FIFA Manager eller Football Manager. Jag tror att det är snarare så att man förmodligen gör det antingen då i form av ett konsolspel, eller så gör man det på sin mobiltelefon. Så jag tror att de är ganska dominanta, tror jag. Ni står ju då på två ben nu, EdTech och Media and Games. Ser du några synergier mellan dem? Jo, självklart är det ju så att tittar man lite på hur skapar du en bra EdTech-lösning? Alltså, tittar man lite på hur vi jobbar med EdTech, så är det så att vi jobbar med något som vi kallar för playful learning. Alltså det handlar om att lära sig på ett roligt sätt. Och vem kan få saker och ting att vara väldigt roligt? Jo, det är en spelutvecklare. Så att nu gäller det att lägga till det, så att säga, den pedagogiska delen i att ha kul. Självklart är det så att vårat dotterbolag Link Dimension, som har så mycket resurser och så mycket kunskap om att bygga roliga spel, självklart kommer kunna bidra till att skapa, så att säga, en pedagogisk lösning som är väldigt rolig för vår EdTech-sida. Och sen måste vi självklart kunna se till att det blir visuellt väldigt väl. Och då har vi då vårt mediaben, eller vårt mediabolag då, Unger och Fiedler, som har den erfarenheten. Men de jobbar ju för AAA-ratade spel. Stora aktörer som köper in deras tjänster också. Så att det är ju liksom, det är bevisligen så att de vet vad de gör. Så att vi känner liksom att de två tillsammans blir starkare. Absolut. Jag tror att det är svårt idag att bygga liksom en vettig EdTech-lösning som ska appellera till, så att säga, en slutanvändare, om inte den är rolig.
om den inte är visuellt vacker. Ja. Så definitivt. Och vi har fått in en tittarfråga här angående er kommande företrädesemission här i början av nästa år, och som undrar hur den finansieringen ser ut och om den är garanterad i något slag. Ja, men den är garanterad till 60%. Vi har tecknats för nästan 9 miljoner så att säga av större ägare och ledning. Så att där har vi tagit position, och det, ungefär 60% är garanterat. Så upp till 60%. Mm. Du pratar ju väldigt mycket om möjligheterna framöver, men vad ser du som de största riskerna då kommande tid här? Ja, alltså risker kommer alltid finnas. Om man tittar man på våra tyska dotterbolag så rullar de på ganska bra. Det vi önskar är bara liksom att vi får till en bra företrädesemission nu, så vi kan få in kapitalet och sen stärka det benet, så att vi får en väldigt, väldigt stabil plattform att stå på rent ekonomiskt. För då kan man till och med skala upp dem. Självklart är det ju så att risken är ju då att vi trycker ut vårt kick and marriage-spel, använder våra stjärnor, och så får vi inte det gehöret vi önskar ha. Det är därför vi har blivit så noggranna med att säkerställa att allting vi gör i spelet måste vara liksom tipptopp innan vi trycker på den stora knappen. Så vi vet ju det, att vi får ju max en och en halv chans för att få ut det här och lyckas med det här. Det är därför vi är så noggranna. Ett land i taget. Vi kollar vad de vill ha, vi vill se hur de beter sig in i spelet. Vi vet hur indierna beter sig in i spelet, vi vet hur australiensarna beter sig in i spelet, vi vet hur nyzeeländare beter sig in i spelet, vi vet hur srilankeserna beter sig in i spelet. Nu gäller det att förstå hur britterna beter sig in i spelet. När vi har förstått det, när vi har sett all den här datan, då kan vi lättare trycka ut för att minimera risken för att det inte ska bli som vi vill bli. Mm. Ni planerar ju ganska kraftig tillväxt här och lansering på många marknader. När tror ni att ni kommer att börja och gå break-even här framöver? Ja, break-even-frågan är ju, det beror ju på. Jag menar, med hjälp av våra dotterbolag så kanske vi mycket väl når det här redan nu 2023. Så att den matematiken kan vara gjord bara med ett förvärv som vi har gjort av en hel tysk dotterkoncern. Däremot så vill man ju inte bara gå break-even, man skulle ju helst vilja gå lite bättre, va? Och vi tror ju liksom att med vårt cricketspel så kommer vi kunna toppa, och det är den toppningen vi vill ha, och då kan det gå ännu fortare. Men tittar man på våra tyska dotterbolag så går de ju redan med vinst. Alltså bryter man ut våra tyska dotterbolag så går de ju med vinst i dagsläget. Ger vi dem injektionen som vi vill ge dem, då vet vi att de kan ta ett väldigt stort kliv. Yep. Då är vi ju där. Ja. Yep. Och avslutningsvis tänkte jag fråga dig här, vad ser du mest fram emot under 2023 här? Att det blir fred, tänkte jag säga. Nej, men att det blir lite lugn och ro, så man kan börja jobba liksom med att utveckla bolaget snarare än sitta och diskutera så att, ja, börsklimatet, ja, men det är så här. Prata elpriser, prata inflation, prata ränta. Det skulle vara skönt om man bara kunde få fokusera istället på det man vill göra, det vill säga utveckla spel, förvärva bra bolag där ute, kunna växa och liksom få tydlig närvaro på den, så att säga, europeiska kontinenten inom både edtech och games. Så att fokusera på det man egentligen vill göra och inte diskutera börsklimat. Stort tack för detta, Erik, och vi är snart tillbaka med nästa bolag.